Det bästa med Random Forest är att de har fungerat som en förlängning av vår organisation. Det har blivit naturligt att de är en del av oss. Jag är en av de största privata anordnarna av personlig assistans i Sverige. Och vi är den största som drivs non-profit, alltså utan vinstsyfte. Vi har organiserat personlig assistans för personer med intellektuella funktionsnedsättningar och för självbestämmande i assistansen ända sedan 1992. Vi har 4000 anställda assistenter idag och det i sig ger ju naturligtvis en ganska stor administrativ apparat utöver kärnverksamheten. Några av de utmaningarna som vi hade innan vi tog hjälp av Random Forest var att vi hade precis börjat titta på BI och se hur kan vi få det mer ut till de som behöver informationen. Vi hade mycket digitaliserat, vi hade mycket data, men vi hade svårt att sammanföra det datat på ett vettigt sätt. Vilket gjorde att vi la ner väldigt mycket tid på att manuellt hämta data från de olika systemen eller från miljarder Excel-ark som det hade hunnit bli. Vi har hjälpt jag med en analyslösning som består av en hel dataplattform där datat läses in först till Azure Data Lake. Därefter så dras datan in i en Azure SQL-server. Från den här servern har vi sedan byggt en analyskub i Power BI som utnyttjas i rapporter men också i andra analyssyften. En av de stora vinsterna som vi har fått i samarbete med Random Forest är att vår personal nu inte behöver copy-pasta information mellan olika Excel-filer. Utan de har ständigt uppdaterad information direkt i Power BI, direkt i verktygen de använder hela tiden. Ja, men den stora affärsnyttan som jag ser är dels att vi hela tiden kan ha aktuella siffror, vi kan ha överblick på allting och vi har kunnat automatisera flera flöden som har krävt mycket administrativt. Vi kan använda tiden till att jobba mer kvalitativt. Ja, det roligaste med projektet har ju varit att se det här byggas upp från grunden och få vara med på hela resan från inläsning till rapporterna till slutanvändaren. Men också kunna se hur mycket man hjälper till med effektiviseringen och de insikter man skapar för verksamheten. Jag tycker att samarbetet med Random Forest har fungerat väldigt bra. Jag upplever också att vi har varit mera partners. Vi har liksom jobbat tillsammans väldigt mycket. Och det uppskattar jag. Random Forest har hjälpt oss att tänka ett steg vidare. Att inte bara vara här och nu utan även se imorgon. Jag har tidigare jobbat som marknadspartner så jag vet hur viktigt det är att hitta en guldpartner inom ett område där man vill lyckas.